Grattis jordgubbe. Jag vet att det smakar gott. Alltså jag älskar det här taket. Det är så fint. Är du glad att vi rev ner undertaket nu? Jätteglad för det. Ja. Vi har tagit oss till Pesenas. Pesenas är ju den här, vad ska jag säga, kulturbyn. Jag heter Daniel och det här är min familj. Paula, vår dotter Eleonora och vår hund Henry. Vi har lämnat Sverige för att bygga vår dröm. Ett nytt liv i södra Frankrike. Vi jobbar som juvelerare och redan 2019 testade vi en idé som förändrade allt. Tänk om vi faktiskt kunde bo och arbeta var som helst. Så vi packade hela verkstaden i ett släp och flyttade till Frankrike i 6 månader. Och sedan dess har drömmen om ett liv i Frankrike aldrig riktigt släppt. Nu gör vi den verklig. Vi sålde vårt hus, valde bort lån och köpte en ruin kontant 45 minuter från Medelhavet. När huset var betalt hade vi 200 000 kronor kvar och det är precis den summan vi ska renovera allt för. Tak, väggar, golv, el, vatten. Allt ska vi bygga själva på minimal budget. Och vi vill visa att den här drömmen faktiskt går att leva. Att det inte krävs miljoner för att skapa ett nytt liv. Så, följ med oss. Nu kör vi! Hej! Välkomna hit till veckans avsnitt. Tack till alla er som prenumererar, tack till er som gillar, delar vidare, skriver en kommentar och tack till er som har blivit medlemmar på kanalen. Det betyder supermycket. Vi börjar närma oss typ 40 medlemmar nu. Det händer lite. Det är skoj. Jag har en fråga. Häromdagen så ställde vi en fråga på vårt Instagram-konto som ni hittar där om ni följer den länken. Vi frågade, vad är din dröm? Och vi är jättenyfikna på att lära känna er som tittar mer. Vi tycker att det är superroligt att få höra vad ni gör och hur ni tänker. Så därför frågar vi er nu. Vad är din största dröm? Vad är din dröm? Det skulle vi jättegärna vilja ha en kommentar om här nedan. Och man kan säga så här. Förra veckan så sa jag, vi behöver de här kommentarerna för de är positiva. När det regnar in eller när någonting går fel, då är det det som liksom håller oss igång. Och jag kan säga så här, vi har en ganska tuff period just nu. Bilen har rasat, tänder går sönder. Ja, vi har missat att lägga en bygglåntak. Alltså det är mycket som händer just nu. Så kommentarerna är väl mottagna från vår sida. Så med det sagt, nu kör vi igång. Okej? Vi är på väg till Murviel igen. Vi såg en annons från några svenskar. Vi känner dem inte. De la ut en annons med att det bortskänkes fönster och dörrar. Ja, och bord. Och stolar, men inte bord tror jag. Inte bord, men stolar. I alla fall. Så vi sa, ja men vi kommer. Ja. Men vi nära oss, bara en kvart från oss. Så vi tänkte perfekt. Ja, skitnära. Men så kom vi på att vi släpet fullt med sopor. Eller inte sopor, men vad heter det? Rivningsmassa. Så vi måste först bränna till tippen. Om man inte äter choklad, blir man dålig i magen då? Ja, jag tror man måste äta choklad, annars blir man nog säkert sjuk. Ja, det tror jag också. Chokladen är väldigt viktigt. Man kan faktiskt säkert få skörmjölk. Ja. Först till sopstationen, sen till Murviel. Ja. Vi ska se, kartonger. Är inte det där? Där var det väl sist i alla fall höll på. Vadå? Så, Man får inte filma. Okej, sorry. Nu fick vi lite skäll här att vi inte får filma här. Ja. Men vi får smygfilma helt enkelt. Ja, och jag gör en ful grej nu. Jag kommer köra mot enkelriktat lite. Jaha, då kommer du väl bli utskälld för det också? Alltså. Ja, säkert. Vad tänker du att du ska göra? Jag ska åka så jag kan backa. Köra dit och så backa dit. Jag tänkte att det blir inte så komplicerat. Okej. Fyller nästan hela containern. Vad sa du? Ja, jag ser det. Skönt. Fina hus här. Jag tycker om den här bilen. Vi har väldigt mycket fågelbajs på vår bilruta. Ja, jag vet. Vi behöver tvätta vår bil. Ta det lugnt nu så de hinner, de som inte har åkt förbi. Ja, men det är när det börjar gå ner för sa de. Jaha, ja just det, det sa så de. det är lite kvar. Hallå, hej! Ja, men vilken tur. Ja, vi gör så här. Daniel. Hej Thomas, känner dig? Hej. Hej Lottie. Hej Lottie, Daniel. Har du akkurat suttit Ja, med där i vad början? härligt. Vad har ni gjort? Köpt ett
Ja. Renovering. Ja, har ni sett det eller? Nej, jag har inte kollat. Nej, okej. Våran är mer ruin. Ja, det är en ruin. Alltså det är fullkomlig katastrof. Är det. Ja, Så och det är ju mer vi river, ju mer katastrof är det. Väggar som rasar. Hej! Paula. Ja. Hej Lottie. Paula. Där är Eleonora. Ja, men vad spännande. Ja. Visa. När Jag man har har... hållit på nu i 1,5 år. Ja. Och det tar tid. Ja. Ja. Nu är det Pool och grejer och allting. Så att, Har ni stor trädgård och sådär eller? Nej. ja, du kan titta där som du vill. Ja, det vore ju. Ja. Där är fönsterkarmar då. Ja. De verkar ju ändå finnas mer gångjärn. Ja, jag trodde det här var till någon gamla dörrar och grejer. Alla sådana gamla beslag är konstigt. Vad fint. Ja. Så nu är de här på utsidan är det klart lite. Men, Ja, lite. Men insidan verkar ju ändå... men det där var ju Ja, men okej. precis. Det där var lite Man får lappa lite och sådär om man det behöver. såg jag sen liksom, att ta fram de här. Det är så att allt de här grejerna ligger här under. Och så har de ju då på byggt här. De har då ett rör till poolen och grejer. Då kom det fram Så massa vi kommer som hit inte vi och- hade en aning om. Som Ja, har men legat där. ja, vad Nej, kul. vad Inga roligt. guldtackor. Inga guldtackor. Nej, just. Nej. Nej, men det där var ju väldigt trevligt att det var trärent. Ja, Det är ju min ångest just nu att jag måste skrapa. skrapa. Ja. All blyfärg och skit som sitter Ja, det är här. inte kul. Sen är alla de där dörrarna. Ja, just det. Jag ser det där. Några rutor är det kvar i fönstren. Ja. Men de här gamla liksom, beslagen finns ju kvar. Ja. Vill du se deras hus? Ja, vi kan väl kanske... Elinora har gått på många visningar. Så att, Och det var. Vad sa du att det var, gumman? ja, vi kom ner i... Är du spänd på att få se deras hus? Då var liksom allt. Vad roligt! Ja. Då. Det här är ett galet hus. Så hon- Det är en gammal vinlada som är omgjord. Ja. Men era tankarna har ni tagit bort? Vi köpte av var ju den som har gjort om det här på typ 89 eller någonting. Okej. Lite Så det är verkligen, Mm. hon har tagit vad hon har hittat. Eleonora, titta upp i taket så får du se något kul. Och så I akta hörnan. spegeln bakom dig bara. Titta upp i Oj, taket. kolla! I Nej hörnan men där. vad är det där? Vad är det där? Är det ett badkar som hänger i taket? Ja, det är så... Det där badkaret vill man inte sätta sig i. Nej, jag skulle Det inte är- våga det. Nej men Det var verkligen badkar. inte. Ja, Är det sant? vad kul. Men Va? har ni kvar någon av vintankarna eller är det, Nej. de är nerkapade allihopa? Jag vet inte hur det såg ut här från början. Nej. Som hon- Ni har en av Vill du se pluggarna huset kvar har jag så? sett i alla fall. Ja, vi har slängt ett gäng kan jag säga. Ja. Det är en gammal vintank som är omgjord till vinkällaren. Okej, ja, men det är kul att något av det är kvar. Häftigt. Men det Fint hus. här, Ja. de här fönstren är så pass stora så det blir våra garderober för vi har lågt Ja. idag. Men det blir jättebra garderober. Det blir jättebra. Ja. Rejäla de här. Men det verkar inte vara ek. Nej, Det verkar vara furu va? jag vet inte vad det är. Det känns det, men hon kanske inte. Sen blir det lite renovering av vissa. Färg och grejer. Nej, det kände jag var väldigt skönt. Så där någonting då. Ja, men jättefina. Vi provar. Ser om vi får igen det här. Men det får... Sen nu åker allting blir bra. Ja, krasch. Ska vi se. Ja, men har ni mer saker som ni vill bli av med? Oj, vad fint. Fick vi en stege också, det är ju fantastiskt. Där. Ja, mycket bra. Vad bra, vad kul. Så gammal färg och sånt då. Ja, nej tack, det är bra. Får in den där. Sådär. Vi provar. Ska se, det går. Jag får skjuta in den lite under. Ja, jag ska se. Nej, det där är helt otroligt. Nej, men det här är ju precis det vi vill ha. Det blir jättefint. Ja, där har du dina garderobsdörrar och... Ja. Vill jag bara slipar och oljar in. Så blir det nog verkligen. skitbra. Kul! Kul! Tack så hemskt mycket. Ja, för men att tack ni- själva. Tack själva. Tack själva. Tack så mycket för Ja. att ni Tack själva. ville hjälpa oss att bli av med grejerna i källaren. Ja, men jag är Så lite. Och så skit. får ni gärna komma förbi och hälsa på och kolla lite. Ja, ja. Ni är varmt välkomna. Lycka till. Ja, men kika förbi. Vi är hemma och ja, mestadels Du får det, fulla älskling. i damm. Ja. Ska du plocka blommor? Det är blad. Ska du krama? Kul att se dig. Hej då! Hej då. Vi får gå in här, kom. Nu hoppar vi in i bilen, Lola. Inga mer slängkyssar nu, kom nu.
Kommer du Lolly? Okej, nu är vi tillbaka i huset. Paula hon har precis, eller tillbaka i huset, vi är här hela tiden. Jag skulle ta med Paula ut för att visa vad jag har gjort igår kväll när alla andra låg och sov. Och Paula börjar genast slita och dra i vinyltaket. Hur som helst i alla fall. Vi börjar närma oss, det har vi sagt i flera veckor nu, vi börjar närma oss att bli klara med det här rummet. Som ni ser så är det nästan ingen puts kvar på väggarna. Och vi håller på att ta liksom det sista som är uppe längs med taket runt om här. Där ser man att det sitter lite tapet kvar och lite rött kvar där. Och det är gammal puts som är tapetserad. Och den ska liksom städas av så vi kan putsa över. Sen har jag upptäckt ett par spännande nya hål i det här rummet. Alltså jag älskar det här taket. Det är så fint. Är du glad att vi rev ner undertaket nu? Ja, jag är jätteglad för det. Ja, vad glad jag blir. För jag tycker också att det är jättefint. Nej, men alltså det är nästan så jag tänker så här. Nu har ju vi beställt de här blypennorna. Eller de här blytesterna. Ja. Då kan vi allting som vi köper. Då kan vi gå runt på loppis och testa om det blir färg. Ja, och sen ett tips faktiskt till alla som tittar. När man går på loppis. Porslin som är så här krackelerat och fint, så här gammalt. Det ska man faktiskt testa. För, vad var det man ska testa för? Bly och kadmium också, men det har vi ingen bra test för. Nej. Men det är inte bara det, det är också bakterier. När det är krackelerat i glasyren, om glasyren verkligen är spräckt så kan det fastna bakterier och det är skitdåligt. Ja, men ja. Så vi handlar ju jättemycket saker på loppis nu, i köket. Så att, och gamla fönster och skit. För då vet man, de här dörrarna vi köpte igår, då kan vi kolla dem. Gnussa lite på dem och kolla. Jag får ringa och fråga några inredare om råd. Jag tycker vi behåller det här taket. Jo, men jag tänker mer skrutteriet här liksom. Ja, eller om man ska jag vet inte. Du är ju så perfekt målare. Jag tänker att vi kanske... Jag tänker att man kanske vill luta av det så man får bort färgen. Eller vad man nu gör. Man så det blir trärent. Och så målar man över. Trärent. Nej, jag vill inte ha man ser trät. Okej. Det tror jag inte. Det blir så murrigt. Det var ju så hemma i det huset vi sålde. Ja, just det. Det var så mörkt. Alltså det där strecket där uppe i mitten, vad är det? Det är för att vinylen inte har suttit där. Ja, det är det. Ja, vad händer om du skrapar på det? Ingenting. För det är ju skitfult att det är ett streck tvärs över hela taket. Men nej, jag vet inte vad jag tycker. Jag vet vad du tycker, älskling. Ja, du vet vad jag tycker. Skiten ska bort. Vi vill bara veta om det blir färg. Ja, det också. Det tänkte jag inte ens på. Är det så vill vi ju inte slipa på det. Grattis, jordgubbe. Nu vill jag veta hur det smakar gott. Okej. Det smakar jag. Får jag smaka pytteliten bita? Vi har tagit oss till Pessenas. Pessenas är kulturbyn eller kulturstaden här i området där vi bor. Och idag så är det vårversionen av antikmarknaden i Pessenas. Och det är det ni ser bakom mig här nu. Så vi är här och spanar på antikviteter, tittar på gamla smycken och bara har det allmänt mysigt. Eleonora och Henry är med också. De har en vagn idag som de får åka runt i så att de slipper gå så mycket. Medan mamma tittar på gamla smycken. Nu är det gamla väskor. Silverväskor. Vad hittar du nu? Nej, men det hade varit så himla kul om de matchade. De gör säkert det, men... Ja. Jag tror vi har hunnit 75 meter på den här marknaden. Träffat på och den är... 15 svenskar. och flera vi känner. Ja. Och det är, alltså det är tydligen jättestort. Så vi måste börja gå. Vi får börja... Jag vet inte hur vi ska lösa det här. You used to be so
Men så här grejer till fönsterluckor och sånt. Ja, det är just sånt det. vi ska göra nu ju. Ja. Grunkor. Vad är det för någonting då? Jag vet inte. Det ser ut som Nej. att... Alltså här har du en låda full med nycklar. Ja. Dörrhandtag, älskling. Nu har Eleonora och Henry gett upp. Lagom till sån här eftermiddagsvila. Men så fort Henry ser andra hundar så piper han ju såklart. Här finns verkligen allt. Här har vi hattar. Hattar överallt. Hattar. I alla dess färger och former. Det här är ju helt fantastiskt. Vackra gamla trälådor. Den här sidan kändes lite mer som typ baklucke-loppis style. Eller hur? Ja, lite det mer. Det kanske här man gör de riktigt bra fynden då. Ja, jag tror det. Det är här borta sablarna ligger till exempel. För alla som tycker om sablar. Riktigt. Ja, jag ser. Ja. Vad är det för bössa då? Det ser nästan ut en ET17. Gammal. Jag tänkte säga att det ser ut som ett Mauser-system man har, men det är det väl inte. Fast det ser faktiskt ut som ett Mauser-system. Mauser står det faktiskt. Gör det? Modell 1895, ja. Inte licensfri i Sverige i alla fall. Men här säljs den bara så här. Loppis. Ja. Ja. Prover till detaljer. Titta. Barnunderkläder, Det är papper. alltså damunderkläder. Den var fin. Hej älskling. Till och med saker med lite mossa på. Där borta lägger de upp mycket finare än här. Ja, Betyder det att det är billigare här eller? kan det vara. Vad är det för stämplar då? Jag vet inte. Där Så här någon vanliga så här- Cecil-stämplar, lackstämplar. Men de var väldigt fina. Mm. Titta. Den var fin. Det är så mycket saker här som man behöver ha i sitt liv. Den här skulle vi behöva ha i vårt liv. Så att, jag vet inte vad de kostar här. Ja. Just här får du säkert betala 1000 spänn för stol. Men Oj, men gud. Vad är det som pågår i den här hörnan? Ja. Här är mer det jag hade velat ha i huset. ja, fast lägre till badkaret va? Eller tänkte du till köket? I badkaret? Eller vad heter Eller badrummet? badrum? Till badkaret. Nej, eller vänta, det är två. Det är två. Kan du inte du? det är Nej, två. vågar man röra den där? Den håller på att falla isär. Ja, det gör den. Ja, tänk om vi hade kunnat haft det här i Men vad köket. ful den är. Nej, den är jättecool. Det är fel färg. Nej, absolut inte. tycker den är hemsk. Nej, men titta på den. Ja, just det. Och så kör du lite ljusare med varm ton på bänk. Det blir svincoolt. Blir det verkligen? Ja. Jag tänker typ gräddkola. Ja, men du behöver inte allting i gräddkola. Jag vet inte. Jag vill bara ha el i mitt hus. Det är allt jag vill just nu. Jag vill inte ha ett handfat. Men sen när du ska ha handfat, då kan det vara skönt att ha ett. Ja, då ska jag ha golv. Och sen ska jag ha allt det andra. Sen kommer det här senare. Men
Men då är det jättebra att ha köpt det redan. Ja, jag vet. Men det här väger 600 kilo. Så Men det här var precis det jag hade velat ha. Ja. Cool! Rysk örn, lite roligt. Är det flaskställ tror jag att det är? Eller vinglasställ, jag vet inte. Folk använder dem som vinglasställ. De ser man lite varstans i så här lite trendiga hus. Efter många timmar av släpande på vagnar och hundar och barn så har Lämnar vi Pesenas. Ja, så lämnar vi Pesenas. Ja. Det blev middag och lite häng med några Och snack med vänner här. ett brittiskt amerikanskt par just som det. jobbar professionellt med köp På och sälja restaurangen antikviteter. hittade vi massa roliga människor också som vi fastnade i. Det är lätt att fastna i konversationer här. Ja, herregud. Men vi har fått ett meddelande och det är så här på franska översatt nu. Kära borgmästare, det har gått ut alla borgmästare. Météo France, Météo det är typ SMHI ungefär. Har utfärdat en gul varning för Hérault-departementet, det är där vi bor. På grund av hög risk för kraftigt regn och översvämningar med början klockan 03.00 söndag natt, måndag morgon, nu i natt. Och fortsatt fram till midnatt på måndag. Det kommer bli måttlig nederbörd från tidiga morgontimmar följt av perioder med regn och åskväder under hela morgonen med en relativt långsam nederbörd. Totalt 60 mm nederbörd förväntas med en intensitet på 20-30 mm möjlig på en timme. Så 3 cm regn på en timme. Men den totala nederbörden för dagen kan uppgå till 40-60 mm upp till 100 mm lokalt. Alltså 10 cm regn förväntas imorgon lokalt. Hör ni det här? Jag sa förut, det var någon som frågade hur mycket det regnade. Jag sa att vi hade 13 cm regn på en dag förut. Och det var någon som sa så här, nej men det 13 mm menar du väl ändå? Nej, 13 cm. Och nu har vi 10 cm regn på väg igen. Fy fan vad vi kommer bli blöta. Nej, det vill sitta inne hela dagen imorgon tror jag. Jobba. Ja, men då jobbar vi imorgon. Vi har ju elektrikern kommer. Åh herregud. Ja, okej, så kan det vara. Vi klarar regnet hörni. Men jag ser ingenting nu när jag filmar. Och nu slocknade bilen. Jag ska försöka tända den igen då. Där. Där är vi. Vi är på väg till Béziers flygplats för att vi ska hämta Stina och Johan, våra vänner. De ska vara här en vecka och de har aldrig varit i Frankrike så vi ska få turista med dem. Ja, och äntligen får vi turista. Exakt, äntligen får vi turista. Men de tror kanske att de ska få turista jättemycket. Men de ska få jobba också. Ta den här. Tja! Det här är Stina. Hello. Och det här är Johan. Hej Johan. Tjena! Vi sitter i bilen på väg för att hämta ett tak. Vi har fått tag på ett begagnat tak. Eller det är inte ett begagnat tak. Alltså taket, det är ett nytt tak men det låg ute. Är det ett företag som säljer taket? Jag fattar inte riktigt vad nej, jag vet inte heller riktigt. Glöm inte bort släpet nu. Nej, jag glömmer inte släpet. Vi har fått låna ett jätteschabrak till släp. Det är liksom större än bilen. Så för att vi ska få plats med hela tak, allt tak. Det är tak för, vad skulle det väga? 9? Ja, men det är 32 skivor och de väger nog ungefär 25 kilo styck. Så 650-700 kilo, någonting sånt där. Ja, det är bra. I alla fall, det är det vi ska göra nu. Det här är ju fibercementskivor som vi har letat efter ända sedan i november. Vi har fått tag i ett tak som är av märket Eternit. Nej, det är inte med Eternit utan det är märket Eternit. Och det är lite tjockare kvalitet på dem. Och vi får dem till priset 20 euro per skiva och alltså Brico Depot som är typ motsvarande Byggmax, deras egna skivor kostar 30 euro styck men de är av sämre kvalitet. Så men jag tror att det här det är ett kap. Alltså vi betalar ungefär 2/3 av vad det absolut sämsta skulle kosta normalt. De här är nya. Pardon, je parle un petit peu le français. Ah oui, ok. Ça vous fait un petit voyage? 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31.
Jag har räknat fel. Har du räknat fel? Jag räknade med att jag 2 behövde hours in the car. 2 rader. Men jag behöver 3 rader. Det blev bra, jag har ju räknat fel. Så att vi skulle ju egentligen ha ytterligare 14 plattor. Så nu köpte vi ju alla plattor av dem. Men ändå bra. Men det blev lite dyrare det här. Ja, alltså... Ja, men jag måste räkna. Jag är inte säker på att det blev dyrare egentligen. Utan det kanske blev bra ändå. För jag lär ju betala ändå för de här kvadratmetrarna hur jag gör. Så även om jag räknar fel så... Ja, men alltså. Ja, precis. Men lyckades du pruta lite nu? Ja, vi fick ner priset med ytterligare 100 euro. Så 800 istället för 900. Så det var bra. Ja, jag tror det blir bra. Vi har ett tak. Ja. Vi passar på att turista lite med Johan och Stina. Det är inte ofta vi gör det. Vi är ganska dåliga på det. Men nu har vi chansen att visa runt lite i Frankrike och de har aldrig varit här förut så att vi måste ju se till att visa dem vad Frankrike går för. Det är pittoreska byar, det är vinodlingar så långt ögat når. Vi besöker massa vackra platser och vi njuter verkligen av att vara lite lediga för en gångs skull. Vad vackert det är! Ja, det här var Det är fint. så fint! Johan och Stina har nu köpt med sig en flaska Picpoul som är ett unikt vitt vin för den här regionen. Picpoul kommer utav orden pick, alltså picka som hönor gör, och pull, poulet, som namnet på hönor. Så Picpoul har någonting med att hönor har gått och pickat i vinfälten på något sätt. Och det är alltså namnet på en druva och det är lokalt just här i krokarna som man gör det vinet. Jag har provat det en gång, jag tyckte det var helt okej. Ja, så vi får väl se. Vi ska väl prova lite mer, tänker jag, eller hur? Det måste vi göra. Ja. Kolla här. Det här vill jag att du verkligen filmar och tar bilder på. För att vi kommer få en sån sned anslutning också hos oss. Och då vill vi verkligen se till att det blir bra. För det här vet jag är lurigt att få till så att det blir riktigt snyggt. Här står vi på en vingård och fotograferar konstruktion av tak. Det här är jätteroligt, älskling. Ja, snyggt. Ingen bryr sig. Nej. Det är bra. Nu åker vi till havet. Ja. Våran bil mår inte så himla bra. Luktar äckligt. Går det bra? Eller går det som vanligt? Ja. Det får ni faktiskt börja sjunga. Ja, vi måste det. Nej, men det här gick ju inte så bra, hörni. Mindre bra. Mindre bra. Vi är i Grusan fortfarande. Vi har fått turboras på bilen, tror vi. Ja, och vad är det, en timme hem? Mer? Ja, en timme ganska precis hem. Så nu lär vi ringa bärgare och se om vi kan få hyrbil från försäkringsbolaget. Och den här gången så har vi tagit en maxad försäkring, Paula. Och det Så nu kan får vi vi se berätta vad att det vi går har för. erfarenheter, så att därför har vi maxad försäkring. Ja, vi har provat det förut en gång. Det Eller händer 5, alltid eller 2. saker när man är med er. Ja. Så nu ringer vi Så varför Folksam kom ni hit? och så ser vi hur det här går. Ja. Hej, Daniel heter jag. Jag har en Folksam-försäkring och jag har en bil som har gått sönder i Frankrike där jag står nu. Och jag vill egentligen veta bara vad jag har för möjligheter, vad jag har för val, vad min försäkring ingår. Alltså vad som ingår i försäkringen innan jag
innan jag börjar bärga bilen och ja, typ så. Det vill jag kolla upp. Okej, vad har du för regnummer på ditt fordon där? 2 taxibilar här, så nu börjar vi rulla hemåt. Och bilen står där för att vänta på assistans. Ja, så får vi se hur det här går. Vi sitter i taxin hem nu och ja, du kan få lyssna på Saga strax. Och Daniel och Johan är kvar i utanför Narbonne och väntar på sin taxibil. Eller ja, nej det gör de inte. Nu så att de väntar på bärgaren, så taxibilen som de har bokat står och väntar på att bärgaren ska komma. Och nu fick vi precis svar. Vi har en halvtimme hem bara. Och om en halvtimme så kommer bärgaren. Och klockan är liksom... vad är klockan? Klockan är 9. Så att de är ju hemma jättesent. Så vi åker hem, lagar lite middag. Hon har stupat. Och sen... ja, jag vet inte. Bara myser vi, tror jag. Men ska vi lägga dem som de är här eller ska de stå där inne? Nu är det dags att bära in taket och det väger ju en hel del det här. Ungefär 900 kilo räknar vi med. Men man kan också ta 2 eller 3 per tvåa. Alltså de väger ju en del. Är det bajs här? Ja, det är kattbajs. Jaha. Ja, men ska alla ligga brapp? Alltså alla? Nej, vi tar hälften där och sen tar vi hälften där. Okej. Vi får lite mer belastning på det med ett valvar. Här inne i vägg, här inne, där. Ja, hela det här är en öppen yta under. Det är bara rummet fortsätter ner. Ja. Men flytta på sågen då. Älskling, akta dina små tår. Kör 45 stycken. Jag tänkte sista ordet, det är därför Jag lyssnar inte ens. Nej, jag vill inte engagera mig i det här. Nej, men, vad vill du göra? Men vrind upp den, testa se hur det blir. Så. Ja, du kan ta den här där, eller? Men du har det här med valvet också. Och vad ska vi göra? Men nu blir det en hög, eller? En hög där och sen en hög där. Typ. Ja, jag vet inte om det gör så stor skillnad. Men det känns mycket bättre än min hjärna. Bra, vad skönt för dig. Då kör vi. Oj. Kanon. Bra Elinora, ställ den där. Ja. Kalas, bra. Tack för det. Men se till att det verkligen är stenar också, gumman. Det här är en sten. Ja, du får leta. Ja, tack Elinora. Vill du ha hinken tillbaka? Hej Daniel. Hej Stina. Vad försiggår här? Jag håller på och fyller igen det här fantastiska hålet vi har i vår vägg här. Så det äntligen blir stabilt här, så då kan vi börja putsa igen väggen. Det är planen i alla fall. Så. Men du, jag har hittat snigelskal in i väggen. Här, kolla. Ja, får jag se? Det är helt sjukt. Ska ni hämta en krita eller några? Ja, men gör det. Fixa en krita. Är det en sten till mig? Nej, det är en alldeles för fin sten. Kolla, snigelskal. De låg in i väggen när jag på rev nu. De ramlade ut. Hur länge har de legat där inne? 300 år, 400 år, 500 år, 200 år? 500 år. Ja, en kvart. Ingen vet. En kvart! Har ni inte något kul? Snigelskal, det ramlade en massa snigelskal. Vi har kommit så långt så att vi ska börja planera för elen. Och jag har fixat de här dosorna som är i jättesmidiga små i plast. Som vi nu ska sätta fast med hjälp av bruk i väggen. Aldrig gjort där, jag har inte en aning. Men jag letade rätt på ett recept på nätet. Hur man ska sätta fast dem. Med en blandning av 50% kalk, 50% cement och sen typ 4-5 delar sand. Konsistens som jordnötssmör stod det. Så vi provar helt enkelt. Men jag tänker att jag måste ha in slangen i den här innan jag sätter fast den. Så det är lite småpill. Trial and error. Vi ser vad som funkar. Vi kör. Och här håller tjejerna på och skrapar dörr fortfarande. En hel dag har de hållit på här. Det var farligt på magen. Har jag el på magen, Elinora? Och Elinora testar elen. Ja, men det är framgång. Det går framåt. Nej, men det är verkligen jättetråkigt att göra det här. Ont i kroppen. Ja.
Stina behöver, det enda hon har tjatat om hela dagen är champagne. Ja, vi ska fira. Men vad ska vi... använda det utan att repa dörren på det? Går det? Nej, det går inte. Du repar dörren? Lite grann. Lite grann. Du ser ju att det blir lite, så jag brukar göra ditåt ibland. Det råkade bli en jättegrov repa på ett ställe. Men vad ska jag göra? Jag har ju inte bra verktyg nu. Nej, men det ska ändå spacklas och klippas. Tänkte det också. Men det sitter. Jag är varken nöjd med arbetsuppgiften eller uppgiften i sig. Arbetinsatsen, exakt. För det här är verkligen absolut inte en grej som jag tycker är fruktansvärt att göra. Jag tycker inte någonting i det här bygget har varit fruktansvärt eller jobbigt. Lite jobbigt, men inte något så. Det här... Jag ser mig själv slänga ut den genom altaner och elda upp den. Ja, men gör inte det, snälla. Hur går det? Det går bra. Det går jättebra. Vi har satt nu bakom dig lysknapp, dosa för eluttag. Upp i taket, dosa till taklampa. 2 eluttag. Eluttag. Och Johan håller på med sista eluttaget. Yep. Sen är vi klara faktiskt med det här rummet med elförberedelserna. Sen ska det här bara brinna nu. För det här är en betongkalkmix, så den brinner. Och den kommer nog vara fast imorgon, så vi kan börja dra slang. Och när slangen är dragen och alla kablar dragen kan vi börja putsa igen. Vi kommer få lägga utanpå. Och lägga där det går och lägga så nära som det inte blir för mycket puts i onödan. Och sen så putsar vi bara igen. Så det kommer bli så här mycket puts typ över. Alltså så här mycket över kanske, men att det blir ett tjocklager puts. Det blir det ju. Men så lite som möjligt på något sätt ändå, tänker jag. Sen vill vi att väggen ska vara lite organisk. Men vi vill ju inte att det ska synas att det ligger en slang under. Sådär. Så att det där blir en så här känsla vi får jobba med lite. Ja, förresten, nu kommer jag på att jag hörs ju inte för jag är rik. Nej, men så jag får upprepa alla frågor du ställer. Ja. Ska jag upprepa allt annat också? Du säger Ja, men alltså nej, men det känns hur bra som helst. Och det verkar som att det sätter sig rätt bra. Det börjar redan bli hårt. Så att om man går tillbaka efter en liten stund och pillar, då kan man så justera till det och så känner du, det börjar bli hårt. Ja, så det funkar skitbra. Jag är nöjd. Det blir bra. Då kan vi dra lite elslang imorgon. Alltså gud vad skönt. Nu vill han ha din Tumstock. Sista. Alltså det är så jäkla coolt att vi gör det här. Då så. Vad säger vi? Är vi nöjda? Bra jobbat! Ja, men eller hur? Bra jobbat Johan. Mycket bra jobbat. Five på det. Så. Eller gör man så här kanske? Så. Ja, så här. Så gör man. Vad skönt. Det är mycket manligare. Jag tycker om att känna mig manlig. Ja, men, nej, men jag är så glad. Toknöjd. Duktiga. Tack. Tack. Jag tror det blir skitbra. Till Vi och får med se. jag. Det kanske blir att göra om allting sen. När vi väl håller på att putsa så inser vi att så det här går inte. Ja. Ja, då är det bara att göra rent lite verktyg och sen så gå in och käka och dricka lite bubbel. Medan elfixen härdar i ruinen så passar vi på att försöka oss på att turista lite igen. Den här gången så har vi lånat en bil så vi kommer iväg. Och sista dagen så hinner Johan och Stina se Frankrike från dess absolut bästa sida. Du har inte lite varm tröja idag eller? Tycker du? Ja, lite va? Men alltså jag tycker det är jätteskönt. Ska jag ta med den då eller? Ja. Jag har köpt den här hatten för 100. En sån här turistbutik Alltså, för att jag höll på att bränna mig. fransyska, Daniel. Har du blivit fransyska? Accepterat att jag smälter i regn som socker och du vet allt det där som Ja. man gör när man är fransyska nu. Det är väl så Man illa. ska ju liksom ta lite seden dit jag kommer och börja bli sådär fransk och fin och allt det där. Ja. Jag höll vet på att inte bränna vad mer. sönder mig i nacken så jag var tvungen att göra någonting. Ja, det är inte så bra det där. Nej. Årgångssardiner. Ett recept som blir bättre med tiden som kan lagras upp till 10 år. Alltså det är ju helt fantastiskt. Och då får man pröjsa då 150 spänn för en burk sardiner. Men det här är ju jätteroligt. Men om man köper den som är från 2025 då? När är bäst före-datumet på den då?
2035. Nej. Ja. Det är 10 års hållbarhet på dem. Så blir de bättre med tiden. För de var säger ju de. alltså den här. Så det där är jag och så är det där Daniel. Eller hur? Vilken årgång är jag då? Vilken årgång är du? Nej, det där var inte årgångssardiner. Det var bara fina burkar och sardiner. färskingar bara. Vi besöker Sett och vi får se en otroligt vacker miljö. Vi får shoppa, äta gelato, äta god mat och till och med så hinner vi se flamingos på vägen hem. Flamingos! Ni fick se dem! Vad roligt! Vad kul det har varit att ni har varit här. Ja, Ja, på återseende. på återseende. Ja. Ja, ha en trevlig resa nu. Lite flygresa till vinter. Ja. Vad säger man nu då? Avoir? Au revoir. Eller vad heter det? Bon voyage. A bientôt. Aha, okej. Ja, eller Det blir bra. ja, massa saker. Vi Vi ses. Hej då. Kommer ni ihåg i början när jag sa skriv gärna en uppmuntrande kommentar? Ja. Ja, sen jag spelade in inledningen på det här avsnittet så har det liksom hänt lite mer saker. Så den där uppmuntrande kommentaren, den behöver vi verkligen få just nu. Vi har haft bilinbrott. Vi har haft, bilen har gått sönder, det har ni sett. Sen har Paula tappat en stor lagning i en tand. Plus att hennes ena framtand också har gått sönder. Och sen som om inte det räckte så har vi fått en vattenläcka i huset vi hyr. Så att kökstaket ramlade in till viss del häromdagen. Så vi vet inte om vi kommer ha någonstans att bo om ett litet tag. Så vi måste sätta ordentlig sprutt i vårt hus. Så de där uppmuntrande kommentarerna, bara keep it coming. Vi behöver dem mer än någonsin. Och tack så mycket för att ni tittar och prenumererar och gillar och delar och så vidare också. Såklart, men just nu, kommentarerna, de betyder mycket för oss. Vi ses igen nästa vecka. Ha det bra. Hej då! Vi har en parabol på vårt tak. Vad skämmigt. In med bygglov och sen förhoppningsvis få byta tak. Det skulle inte vara stängt igår. Fast igår var det Kristi himmel. Okej, de har tagit klämdag. Gör inget dumt. Snälla. Ja, det här är ju ett projekt som jag är lite orolig över. Varför det? Jo, för att